Tjena grabbar! Ja, det är jag som har lojden, det gäller att ha det. Ja, jag tänkte berätta när vi, ja, vi var på semester. Berit och jag, Berit är min fru, vi kallar henne för Beirut för hon är så jävla bombad. Men ja, vi skulle åka på semester och jag sa, fan Berit, jag får välja själv. Ja, rörfirman hade gått kanon i flera veckor. Jag hade ett fett överskott, så välj vad du vill åka. Så jag sa, jag vill åka till Spanien, sa Berit. Vad fan, tänkte jag, okej då, vi åker till Spanien. Jag tycker det är bättre i tid, men okej då. Alltså, men så här, då tar vi bilen, sa jag. Nej, hon älskar att flyga, Berit. Jag sa, vad fan, kan ta bilen? Ta det dygn, vet du, säger man i Spanien med lojden, vet du. Och så, jag är så jävla sugen på att åka ner på autobahn så man äntligen kunde få lägga in fyran, vet du. Ja, visst, det är otroligt. Jag har kört i trean nu, man kom upp i 230, vet du. Och då vet du, man ska spänga in fyran, vet du. Ja, det kommer någon jävla tättbebyggt samhälle, vet du. Så i alla fall sa jag, men hon skulle tvunget flyga, vet du. Det är roligt att flyga. Sitt ut, titta ut, jävla, till höger ser vi Hamburg, sån skit på den här höjden. Hamburg, det ska man ju vara i, det ska man inte se i den här rombruken. Men okej, sa jag. Så jag köpte en beresta då. Vi brukar åka med Kärreborg, för vi åker från Köpenhamn, vet du. Det brukar gå 9-tiden, och startar vi hemifrån 7, vet du, från Gällivare. Så är man nere, lagom in och köpa lite taxfri, vet du, och sen är man redo. Jag brukar ställa lojden på långtidsparkeringen, koppla på larmet och sen rätt upp i flygmaskinen. Ja, i alla fall så ska vi flyga ner till Alivante då, fan. Ja, vi är uppe på planet, ja. Ja, vi satt där med och jag, men provisat på järnet. Men det var ett jävla stimmigt framme i planet, vet du. Skiter väl jag, det är väl någon Stockholm som håller på. Jag vet inte hur de är, vet du. Eller skåningar, sån skit, vet du. Ja, i alla fall. Så jag tänkte att jag skulle gappla tunga och slå en drill. Jag hade tagit ett par tubor då, vet du, på en flygplats. Jag gick bak i planen, jag står så här jävla flygvärdina och gråter. Så att mascara rinner. Vad fan är det som har hänt? Det är en väg att stölta, vet du. Jag tittar ut, vet du, så. Nej, så vad är det så? Jag klappar om mig lite. Jag kollar så inte Berit tittar, vet du. Vad jävla snygg, vet du. Sitter ett helt fotbollslag som ska på träningsläger. De är fulla när de spelar fotboll framme i planen. Vad fan, lilla gumman, sa jag. Jag har kört styrketräning i Gällivare hela vintern. Det ordnar jag, vet du. Ja, framför. Det gick 5 minuter, sen kom jag tillbaka. Så lilla stumpen. Nu är det ordnat. Och hon tittade ut och alldeles tysta fram och sa. Men det var otroligt, sa han. Vad gjorde du? Ja, vad fan. Jag gick fram till honom och sa, men vad fan, grabbar ska ni hålla på och spela fotboll här innan det är så vackert väder ute?